Om framstående. Det går som på räls. Magnus ljus är fenomenalt. Han fortsätter med den osannolika karriären. Det är en otroligt magisk, osannolik karriär. Han vann mest lopp förra året, 2017. Och nu körde han som ny kusk. Ulf Olsson fick tydligen inte köra så. Men Magnus Ljus gick in och vann det. Det är osannolikt. Gav 9 gånger pengarna och nummer 11. Nummer 11 ska man aldrig underskatta. Åby och Axvall.